Vaken på Intresse med topphälso och frihetsnyheter världen över. Inrikes. Våldsbrotten ökar i Sverige, främst i Stockholmsområdet. Sverige fortsätter att kämpa mot den ökade våldsbrottsligheten. Sedan den 1 september har 48 personer skjutits ihjäl i Sverige under 2022. Och antalet skadade uppgår till 74. Trots att det bara är september har man redan slagit det tidigare rekordet från 2020 då totalt 47 personer dödades. Året innan dess var antalet uppe i 45 döda enligt polisens statistik. Det dödliga våldet med skjutvapen började i mitten av 2000-talet, men ökningen tog fart först 2013 och har sedan dess ökat. 8 av 10 dödsskjutningar sker i ett område med hög kriminalitet, mestadels inom gruppen 20-29 år. De flesta skjutningarna sker i Stockholmsregionen. Citat, historiskt sett så har det ju skett en ökning och en stor del av de skjutningar som sker är ju i Stockholmsregionen. Rent operativt får vi ägna oss betydligt mer åt det här och det tar givetvis resurser från annat slutcitat, säger Jari Kaliorin, vakthavande befäl vid Stockholmspolisen. En rapport från Brottsförebyggande rådet, BRÅ, 2021 visade att Sverige var det enda landet i Europa bland 22 jämförda som har en ökad trend av dödsskjutningar. Nord Stream-attack. Experter pekar finger åt Washington. Europa står inför en miljökatastrof utan motstycke när naturgas nu läcker ut från de skadade Nord Stream 1 och 2-ledningarna i svenska och danska vatten. Läckor i de rysk-tyska rörledningarna upptäcktes den 26 september efter att det spruckit på flera ställen. Ett ton metan har 80 gånger så stor klimatpåverkan som koldioxid, säger David McCabe, forskare vid Clean Air Task Force. Citat, om rörledningarna går sönder kan klimatpåverkan bli katastrofal, till och med utan motstycke, slutcitat. Oberoende experter har avfärdat NATOs påstående om att Moskva konstruerade attacken. Det påpekar att det är omöjligt att ett ryskt fartyg skulle kunna operera i NATOs vatten utan att upptäckas. Därför skyller fler och fler experter på Washington, särskilt sedan president Biden i februari hotade att förstöra rörledningen, liksom andra amerikanska regeringstjänstemän. Den amerikanska flottan opererar också i Östersjön och har specialstyrkor under vatten som är kapabla att utföra sabotageattacker. Samtidigt i Moskva utlovar tjänstemän vedergällning för terroristattacken. Utrikes. Finansiell instabilitet hotar den globala ordningen. NATOs sanktioner mot Ryssland utlöser en global finansiell och ekonomisk kris, säger toppexperter på Wall Street. Sanktionerna har tärt på de västerländska ländernas energiförråd och orsakat en energikris som nu leder till en hög inflation världen över. Detta har tvingat den amerikanska centralbanken att höja räntorna, vilket i sin tur orsakar en uppgång av den amerikanska dollarn. En stark dollar skadar de amerikanska företagsvinsterna och experter säger att detta kan leda till en finansiell eller ekonomisk kris på Wall Street under de kommande månaderna. Citat. Den senaste tidens rörelse i den amerikanska dollarn skapar en ohållbar situation för risktillgångar som historiskt har slutat i en finansiell och eller ekonomisk kris, slutcitat, skrev strateger ledda av Morgan Stanleys aktiestrateg Michael Wilson. Denna situation har potential att skapa en global finanskris eftersom många utvecklingsländer ofta inte har något annat val än att återbetala lån i dollar oavsett vad växelkursen låg på när de först lånade pengarna. På 1980-talet satte de snabbt stigande amerikanska räntorna igång den försvagade skuldkrisen i Latinamerika som lämnade regionen i en turbulens som varade i nästan 2 decennier. USA hotar Ryssland med kärnvapenkrig. I söndags lovade den nationella säkerhetsrådgivaren Jake Sullivan, som en gång hyllade al-Qaida-terrorister i Syrien i ett mejl till Hillary Clinton, katastrofala konsekvenser om Ryssland använde kärnvapen i Ukraina. Oberoende experter påpekar att tanken på att Moskva skulle göra detta är skrattretande eftersom Rysslands armé och territorium, liksom dess allierade Vitrysslands, skulle bli mycket förorenade.
Trots den tydliga idiotin i Sullivans kommentar säger den amerikanska utrikespolitiska experten John Varoli att han är, citat, bekymrad över Sullivans hot eftersom han märkt att Bidens vita hus ofta arbetar i enlighet med den psykologiska principen om projektion, anklaga andra för vad de själva tänker på och planerar att göra. Slutcitat. Om den ryska armén segrar, vad kommer Washington att göra då? Kommer Vita huset att spränga kärnkraftverket i Zaporizjzja som ukrainska ombud har beskjutit i över en månad? Eller kommer NATO att inleda ett mindre kärnvapenanfall mot de ryska trupperna för att stoppa deras frammarsch? Kreml hävdar att denna plan diskuteras av NATO. Därav Putins egna allvarliga varning i förra veckan. Du har tittat på Mac 21 för vaken.se. Vill du se fler nyheter? Köp oss gärna en kaffe.